Alltså varför har vi så biceps som ser ut som bokstavliga bollar? Va? Va? Bram, du måste säga såhär. Aj! Aj, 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 jag vill inte höra det där. Nej. Alltså det är såhär, de har stora biceps och sen såhär, den är inte lång. Aha, jag trodde du sa bajs, jag vet inte vad fan. Va? Vänta, vad sa du? Bajs som ser på plån! Mitt ut i munnen! Jag hörde bajs! Jag hörde bajs! Jag hörde också bajs! Jag bara, what the fuck? Vad är det han säger?